Kursen Marina miljöer är till för dig som vill veta mer om havet, de växter och djur som lever där och deras ekologi. Vi pratar om de hot som finns mot havs- och kustmiljön och tänkbara lösningar på problemen. Kursen börjar med en fältvecka på västkusten. I Fiskebäckskil ligger klubbans biologiska station som är en fältstation ägd av Uppsala universitet. Under den här veckan bor man på den förläggning som hör till stationen med vandrarhemsstandard och havsutsikt. En typisk dag på kursen börjar med en kort föreläsning och sen ger vi oss ut på exkursion i skärgården, ofta med lunch i fält. När vi kommer tillbaka till stationen går vi igenom det material vi samlat in och gör i ordning miljöakvarier. En stor del av det man lär sig på kursen lär man sig i fält. Så här års är det ljust länge på kvällarna och närmiljön är verkligen inbjudande. Det finns mycket att upptäcka på egen hand. Varför inte från en av stationens roddbåtar? Under kursen åker vi bland annat till inner- och ytterskärgård och havets hus i Lysekil. Vi tittar även närmare på djur och växter på grunda bottnar och under en utfärd trålar vi också. Då får man lära sig mer om djuren på större djup, bland annat fisk och räkor. Och med lite tur räcker det till att göra i ordning en gemensam middag. Resten av kursen efter fältveckan består av ett litteraturprojekt där man själv väljer ett ämne som anknyter till havet att skriva om. För 10-poängskursen ingår också en hemtenta och det är den som skiljer 5- och 10-poängskursen åt. Både litteraturprojekt och hemtenta gör man på distans. Man disponerar tiden själv, vilket innebär att det går att kombinera med jobb och andra aktiviteter. Om du vill veta mer, gå in på www.ibg.uu.se/sommar. Kom ihåg att kursen är populär, så anmäl dig så snart som möjligt. Varmt välkommen till kursen Marina miljöer i sommar.